Det jag har lagt in, det jag lagt in som slut nu är ju att vd:n säger att betyget för att det här var ett lyckat projekt är att vi inte ser det som ett projekt längre. Det är det jag tycker är bäst tidigt. För det visar ändå på något sätt på långsiktighet och på att det här är inte bara en populistisk grej vi gör för att verka fina, utan det är någonting som vi ska inkorporera i verksamheten. Liksom. Så det är det jag